Hej cuties! Idag ska vi göra såna här isljus och jag tycker det blir så cool effekt på de här ljusen. Och det är faktiskt ganska lätt att göra dem också, så jag ska visa er hur man gör dem nu. Det man behöver är då vanliga stearinljus. Sen så behöver man en skål och en sked, en plastmugg eller en petflaska. Och kritor eller någon annan form av färg till det här. Så det första jag gör är att ta ut själva veken från ljuset. Och om man vill så kan man också köpa långa vekar, så kan man göra långa ljus om man skulle vilja göra det. Men ja, här så bara skär jag upp ljuset för att det ska gå snabbare att värma upp det. Och så tar jag också kritor och gör samma sak. Delar upp dem. Och sen så värmer de i mikron tills allting är smält. Så nu ser ni att den här smeten börjar bli lite blå. Och jag rör om den tills den blir helt smält. Och när den är det så ska jag ta fram min iskross här och krossa is i den helt enkelt. Nu häller jag i isen i den här muggen. Och sen ska jag försöka peta ner veken så att den ligger typ i mitten av den här muggen. Och nu ska man helt enkelt hälla i den här stearinsmeten i muggen. Och sen är det bara att låta det torka. Här ser ni när stearinet stelnar och blir torrt. Det är ganska coolt faktiskt. Och sen när det är helt stelnat och vattnet har smält också, så häller man ut vattnet och så får man lirka ut ljuset lite, för det sitter ganska hårt fast. Men ja, bara pilla ut ljuset och sen är man klar. Och det här kan man då göra i olika färger, och man kan göra längre ljus om man har längre vekar och mer is. Så ja, man kan helt enkelt experimentera med det här ganska mycket. Ja hörni, det var faktiskt allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillade den och att ni kanske testar det här själva. Vi ses i nästa video hörni. Bye bye!